Ja. Ja, några rader av mig själv och så faktiskt en sommarsång av någon annan. Där. Jag en filosof. Hur tänker jag? Varifrån kommer mina tankar? Är det jag som tänker? Eller är jag bara en spegel av andras tankar? Vad är det som händer i mitt tankerum? Är det ett trevligt samtal med min tankefamilj? Eller är det folk utifrån som tränger sig in och tvingar mig att svälja deras tankeföda? Hur vet jag att det är min tanke som min mun uttalar? Hur föds en tanke? Vem är dess mor och far? Hur känner jag igen min? Har den ett ansikte? Kan jag känna igen den bland alla andra tankar som trängs i mitt tankerum? Vilken tanke är starkast? Min tanke? Eller den tanke som jag tror är min? Eller den tanke som tränger sig in och säger att den borde vara min? Blir det till slut bara en brottningsmatch där domaren dömer någon till segrare? Och vem är i så fall domaren? Kär! Kär, ett fruktbart recept. Ta ett äpple, tvätta det noga. Gnid det med en mjuk handduk i dess att det skimrar. Lägg det i en vacker skål. Ställ det framför ett fönster med solljus. Sätt dig bekvämt intill och betrakta äpplet. Efter en stund upptäcker du att du lyssnar. Och du kommer att få höra saker du aldrig tänkt förut. Men det är kanske det du fruktar. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Your daddy's rich and your mice go looking. So hush, little baby, don't you cry. One of this morning, you gotta rise up singing. You spread your wings and take you to the sky. But until that morning, nothing can harm you. With daddy and mommy standing by, standing.